vi fick priset som årets Arctic Cat-handlare 2013, alltså Top Cat Dealer, med motiveringen att vi säljer stora volymer och håller god service, och generalagenten säger sig aldrig höra av våra slutkunder överhuvudtaget. Så det är ett gott betyg. Hur känns det att få det priset? Ja, det var ju väldigt roligt, eftersom vi har ju sålt Arctic i så många år och vi har aldrig fått det priset, så att det är väldigt stort för oss. Ja, vi har ju ökat ATV och fyrhjulingsförsäljningen, om man säger, de är mer än det dubbla de senaste två åren, och nu har vi även tagit in två märken till vi ska sälja, Suzuki och Haisan, förutom Arctic Cat som vi har sålt i många år. Så vi tror att det kommer att öka ännu mer då. Älvsbybutiken startade vi 2007, och sen har vi startat i Piteå, Umeå och nu senast i Luleå. Vi har även en försäljningslastbil som åker runt på alla tävlingsplatser i Sverige. Och även webbshop. Även webbshoppen. AB9 har då i år beslutat att vi ska satsa ännu mer på sadlar, och jag är utbildad sadeltekniker. Och därför åker jag runt ungefär 3 dagar i veckan till olika kunder. Kundbesök i hela Norrbotten och även från Gävle i söder till Kiruna i norr ungefär.